Cha-cha-cha-cha. Ljus. Då och då så är det dags att renovera hus. En kämpe inom kampsport, ändå kärleksfull och ung. Sigge verkar vara en riktig svärmorsdröm. Ja, han går hem hos gamla tante och förstås var konfirmand. Sprider goda vibbar och knyter starka band. Han gör andra människor bättre, är en som man litar på. Han sätter ribban på en höjd, jag bara drömmer att nå. Sicken, han är en riktig livens prick. Det finns värme, upp och godhet i hans vackra blick. Blickarna de faller lätt på hans späda lekamen. Detta tror jag gäller både herren och damen. Ja, han klär sig som en friluftsräv men uppskattar komfort. Räcker med en snöflinga så blåser glädjen bort. Jag träffar mer än färskbryggt kaffe med överdriven styrka. Det är tur att han om vintern kan be Kyrie i kyrkan. Att överleva vintern med allt snö och regn och rusk. Så lyssnar han på ljudböcker, det tycker jag är fusk. Om det så är 40 minus, vinterchock och storm. God kultur ska upplevas i den tryckta bokens form. Och när det kommer till predikan, var då är det likadant? Inget manus, inget papper, säger kan det vara sant? En retorikens mästare levererar varje 20 år. Han lyckas tala som ett lexikon, men så att man förstår. Och till sist en liten grej nu bara mellan oss två. Även ser jag framåt undrar, hur ska det gå? Vi har haft det bra tillsammans och nu plötsligt ska det skruva bort. Det går snabbt när man har roligt och underbart i kort. Men jag är inte nöjd med detta, men tror inte att jag är dum. Som kollega gör du slut, jag visst, jag böjer mig, jag känner på mina dagar.